Hej och välkommen till GTA 5 med The Music Gamer. Jag tänkte skapa en serie som heter bara GTA 5 med The Music Gamer. Och det är lättare nu. Idag så hade jag tänkt att råna en affär för jag behöver money. Men jag skapade fram den här, eller hittade den här. Då tänkte jag så här, jag sa det finns en typ så här, tänker på Bike Life. Det finns en video som heter så, som min polare visar mig. Jag har typ kört med en sån här motocross. Fast jag skulle ha en sån här grön, ja. En sån här grön. Det skulle vara awesome. Jag är ut härifrån, jag vill inte klippa mig. Jag vill råna affären. Bike life är nära. Nej, vänta. Abo, det där var bra. Bike life. Men, låt mig få in affären, gubben. Det, alltså, det är någonting som jag liksom, typ drar tillbaka, gubben, också. Alltså, jag vill fram. Men, ut härifrån. Alltså. Nu håller på gubben tramsar sig. Så. Drop your weapon.
Sì. Ah, inga snö. Nice. Kanske för att det finns ju de som står i rånet liksom. Jag rånar ju honom där. Hej Ola. Åh, Ola. Hej ska jag. Okej. Ja. Motherfuckers, motherfuckers. I'm the king of the city, bro. Ibland behöver jag göra så här. Nu kommer en bra låt alltså. Idag tycker jag att det blir till rån och sniff, jag behöver pengar typ. Aj! Vad fan är det som attackerar? Okej, det är fucking... Okej. Han tror att han ska komma undan bara. Nej, my bike. Satan, satan perkele. Det
يا مصر ليه؟ Okej, okay. Det här gick ju hur bra som helst. Det gick. Men vad fan gör han? Dumma jag... Ja, det är inte mitt fel i alla fall att han dog. Det är typ mitt jävla kontrollsätt som är... Alltså, är något fel på för att den bara styr sig som han vill liksom. Men jag skyller inte på för att jag dog där. Alltså, visst jag gjorde det, men det var inte mitt fel. För jag hade kanske överlevt dem, men inte... Den hade varit så där jävla... Ja, så. Som den var. Det första jag vill göra är min bike. Oh yeah, I like it. Bra. Så. Så hör jag om jag lät lite mer, ja. Så nu är jag lite, nu, okej, nu kör vi alltså. Bike life igen. Hej! Okej, då har vi ett mål. Mitt mål är att jag ska råna denna butik för att få pengar. Jag behöver det. Men om det inte fanns bilar eller någonting som var på vägen, så ska jag testa hur snabbt den här kan gå. Whoa.
Shit. Jaha, ja. Så. Bam. Den där känner jag mest på. Vänner måste, ja, jag såg där, då åker vi dit då, jag behöver mer pengar, så då, och jag, ja, då åker vi dit. Work life liksom, jag säger typ så hela tiden, men man får ha sån feeling just nu. Ja, kuttad. Ja, vad fint om då. Alltså, jag menar verkligen inte, men... Boom, boom, boom. Så. Men kolla där. Vänta, vi gör så här. Jag ska inte ta ett kort, men jag kan typ zooma. Men nej. Nej. Typ ett skott där, ett skott i mitten, ett skott i sidan och ett skott där. Ja, ingen trevlig dag där. Då fortsätter vi då. Okej, då kör vi dit. Mm-hmm. Jag tänkte åka till vapenaffären och råna den vapenaffären. Ja, den här vanliga affären. Alltså det finns två olika.
Eller man kan träna som, sitt vapen som man typ får mer skott och så, men ett bra fusk som skulle kunna finnas på AG Svem, det är väl att man kunde få pengar typ 100 000 dollar eller något. Eller 1 miljon dollar, och sen klickar man bara så här så får man så mycket som helst. Det skulle vara en as-nice grej. Alltså tycker jag, alltså. Jag tror många av oss skulle vilja ha det. Så det ska gå på pengar. Ja, just det här. Här finns det en rolig grej att göra. Jag vet inte om den dunken finns här. Jo, det måste väl finnas. Hallå, där. Jag såg det allt. Alltså, nu är jag spelat lite dum, kan man säga, för jag får inte gå fram, tydligen bara bak. Okej, om du spelat om du vill att jag ska gå bak, så gör jag det. Jag måste, amen, vad gör han? Nej, jävla idiot. Alltså, jag hade inte dött där om min kontroll hade inte varit så jävla. Ursäkta, men jag tycker att min kontroll är lite dum i huvudet. Men gå, alltså gubben, sluta nu gå bak, jag blir bara himla irriterad. Ut härifrån, nu ska jag ha den, hej då. Hej då.
son. Nu var vi hemma. Men gå inte bakåt då, gubbjävel. Jag ser, alltså den där jävla karaktären går mig på nerverna nu. Ut med dig nu. Nu ska vi ha kul här. Kom in. Sen gör vi en liten stopp här. Ja, men alltså, men jag ser ju ingen eldsvåda. Men jag kommer nog gubbe jävel. Alltså, kan han komma? Hej och dags att det ska bli en explosion. Hej. Jesus. Ja. Ja. Ja, det var en snabb explosion då. Ja, tack i alla fall för att ni kollade på det här spännande avsnittet av GTA 5. Så hörs vi i, ja, något avsnitt. Det vill vi få se då. Så nu får ni gärna trycka på hela knappen om ni tyckte om det här. Och så får ni prenumerera och bera vänner prenumerera och allt det där. Så syns vi snart. Hej då mina gamers.